Nu sitter vi på centralstation mot Malmö. Mot Malmö, men det är mot Köpenhamn. Slutstation Köpenhamn. Hejdå. Stockholm. Ni har inte åkt bakväg. Okej, nu är vi i Köpenhamn. Och jag ska hitta något att äta. Men varför har jag också sett så här jättemycket om Köpenhamn? Det är en så fin stad. Ja, men var är vi? Ja, men vi var fortfarande på stationen egentligen. Ja. Okej, nu är vi i Köpenhamn. Vi ska till Hamburg. Vi sitter på tåget och vi har hittat en kupé. Vi hittade en kupé, men vi vet inte om vi får sitta här. Eller inte. Så vi får bara vänta och se om det kommer någon och säger till oss. Ja. Annars skulle det här vara riktigt, riktigt nice. Nu åker vi. Inte låta så här. Jo, det kommer låta så här hela tiden. Oh my god, Hanna. Tänk hur stort det är, Hanna. Oh my god, Shabdude. Det finns inte i Sverige, det finns i London, vet jag att det finns. Ja, det är liksom en, ja, vi kan gå in.
Hallstatt. I morse gick vi upp. Och det är ju faktiskt nej, inte Hallstatt, men alltså, jo, men... Det är därför man går mitt i vägen. Det var enkelriktat också, så det var... Hus här är typiskt där österrikiska huset. Ja, oh, där. Igår var vi i Wien hela dagen, sov över. Och sen i morse åkte vi till, eller i morse satte vi oss på tåg till Bad Gossein. Så här ska vi sova över. Och vi sover i den här lilla byn för att i Hallstatt som vi vill till så finns det typ inget bra. Vad är det? Ja, den tycker vi. Vi går vänster här. Men här står det ju. Det står ju alltså det trailer och sånt där står det ju sant. Gruva. Ja. Det är så oklar väg. Ja, men vi testar. Om vi går fel så får någon säga till oss bara. Vi ger det en till chans. Vi ger det en trappdel. Till. Och så får vi se om det här är värt eller inte. Alltså det är lite läskigt faktiskt. Om man ramlar ner. Gud vad det var. Jag vet inte, alltså vattnet såg inte typ så fräscht ut, om jag ska vara helt ärlig. Inte den blyerts. Men det är inte... Alltså, det är... Jaha. Man kan inte skriva allt, men det kommer att flänga bort. Och typ Sverige eller något. Ja, det säger vi. Nionde. Thank you.
Man vill ju inte. Det kan det vara så vi. Bara och bara, men. Jag håller på att filma. Ja, hej, hej. Jo, det känns lite. Nu går vi ju fritt uppåt. Det är stor privat trädgård. Ja, det kommer. Bara att inte ska plocka deras blommor. Okej, första glassen. Slash fikat. Lansing. Wow. Kan vi dubb? Jaha, jo, jag kan hålla. Kanske finns också typ smör och sånt där. Eller fast de har inte smör på samma sätt. Men om det är någon som har sett att det man får ta. Okej, dagens middag. Pasta med mozzarella och pesto. Ja, vilken tur. Nu ska vi se om den där ramlar ut. We said always mens are we return for that one. I don't know the right. Something like the Kopf. Ah, Yeah. Good, have a nice dinner. Thank you. Men. Ja, oh, så. Okej, då tar jag ut en och då får den hoppa 60. Va? Ja, för jag fick en sexa. Eller så tar jag ut två stycken. Då får du gå till resten. Hanna har då diskat. Den där trasan är jätteäcklig så att stoppa tillbaka disken. Perfekt. Exakt. Slipper du det?